ute och chillar med min homie Hussein. Hur mår du, Hussein? What's up? Det är bra, det är bra. Kanon bra. Själv då? Det är bra, tack. Har jag rätten att kalla dig för min homie? Det är absolut, har du det. Absolut. Du, om en liten stund så är det en konsert som händer här, Albin Gramer. Och du har två biljetter. Ja, det har jag. Jag kommer att ta med mig min homie Edison. Ja. Det kommer att bli skit för dig, så jag är verkligen fram emot det. Jag trodde vi var homies, så tror jag skulle få biljetten. Men vi är också homies fortfarande, men jag får biljetten med min pola. Jag tycker inte om det Hussein gjorde. Okay. Han sa att vi var homies men blev otrogen mot mig nyss. Okay, jag ska inte vara otrogen. Du får komma med. Jag får ringa till honom och fixa.